Jaha, välkommen tillbaka då till en ny video. Och Gunnar är här igen som vanligt. Ni ser, här har vi köttkvarnen. Du är välkommen. Tack så mycket. Naturligtvis. Och du har hittat väldigt fint kalvkött. Absolut, och det här är riktigt... Magert och fint kalvkött. Absolut, så är det. Och då är det så här. Nu ska vi göra Wallenbergare. Nu ska ni få vara med på en resa här och se hur man gjorde Wallenbergare på den berömda Tore Wretmans första restaurang. Stockholms finaste på den tiden. Risch. Och, men det finns en gammal historia där, Gunnar, inte sant? Ja, den här lär ha komponerats redan utav, till gamla generationen Wallenberg. Ja. Och det var ju så att vi har en känd kokboksförfattare som heter Charles Emil Hagdahl. Precis. Och hans dotter gifte sig med Wallenberg. Mm. Och då komponerades det rätter, och redan på den tiden då så gjordes den här som kallades egentligen för hackad kalvfilé Wallenberg. Ja, som låter väldigt tjusigt. Det heter alltid så, hackad. Ja, hackad kalvfilé Wallenberg. Och till och med hackad kalvkotlett kunde man få se på matsedeln. Ja, men det här är fantastiskt fint. Så att på den tiden, och sen så då när jag hade förmånen att få praktisera på Risch, då fick jag lära mig det här och det, hur man gjorde. Och det var en fantastiskt fin skola jag gick i. Ja, det tar bort. Det här ska inte vara med. Nej, absolut inte. Ska vi sätta igång muskeldundret här? Ja, då sätter vi, då låter det lite här. Då sätter vi på den där. Ja. Och så stoppar vi i de här så kommer det ut. Och det är väldigt fin skiva har vi här nu. Så vi får den riktigt finmalen. Titta så fin det kommer. Det är jättebra. Vilken kallfärs, Gunnar. Det är så här det ska se ut när man gör Wallenberg. Ja. Det var ju så här också då på den tiden att man skulle mala två gånger. Det var ju väldigt viktigt, det stod i alla recepten. Men när vi har så här fin skiva så behöver vi inte mala två gånger. Nej. Akta fingrarna, Gunnar. Ja, de är... En och annan kocks karriär har slutat här. Ja, de har slutat. Framförallt fingerfärdigheten. Ja, det går inte. Ja, det är på väg ut där, så det kommer. Ja, nu kommer allting. Nu kommer alltihopa här nu. Ja. Och det är lite svalt det här köttet. Det är väldigt viktigt här, ska ni veta, att man använder riktigt fin färs. Om man nu ska göra riktigt fina Wallenberg. Det här är alltså ingen vanlig hackad kallfärs, utan... Och det här går nog knappast att köpa sån här fin kött. Ja, det går inte att köpa sån här. Utan det måste man plocka ut köttet och mala själv. Eller be att få det malen. Och man går i något bättre ställe där de vet hur man ska göra. Det kommer fortfarande ja, göra. Ja, jag ser det. Jag tror det räcker. Då skrapar vi ur här. Så. Så. Så där. Nu har vi alltså malt det där fina köttet, tagit ut det. Tagit bort kvarnen. Och satt fram här en isbunke. Här är en massa krossad is i. Och så har vi satt en bunke i här och så ska vi röra med den här. Det var så man gjorde på Risch nämligen. Man rörde ihop den här fina Wallenbergen. Jag tar den där och lånar den så får du röra sen, Gunnar. Så. Och varför har jag då is? Jo, det är viktigt. Den här ska ju monteras med ganska mycket grädde. Och då är det viktigt att man gör det så att det är kallt hela tiden. För annars får man inte ihop det här så som det ska vara. Får inte det rätta fluffet där? Man sa i Skåne. Så. Och då vill jag ju alltid börja med lite salt. Då får du det. Och då får jag, har jag saltet på så har jag det som binder vätskan. Precis. På ett annat sätt. Och man kan ha ganska mycket salt för att det ska ju vara salt även till all grädde vi ska i. Så precis. Man behöver inte vara rädd står där för det. Och sen så har du i lite peppar och sen så börjar jag röra. Och då börjar du med äggulorna tycker jag. Ja. Du tömmer i. Vi ska veta så här. Fem äggulor va? Ja. Ungefär 600 gram fin kallfärs. Ja. Och då har vi äggulorna så där. Så bra. Så. Man ska aldrig ha hela ägg, bara äggulor. Det räcker. Ja. Hej kompis. Kommer jag. Ja. Och då börjar jag röra ihop det här. Ja visst. Så att det blir och sen har jag gjort i ordning här. Det som Tore skapade. Någonting som heter Episch Risch. Det är alltså... 50-60% rostad vitpeppar, finmalen, som jag gör själv naturligtvis i maskinen. Lite grann muskotnöt. Lite grann nejlikor. Bara några 3-4 nejlikor.
och 3-4 kryddpepparkorn. Du kan ta i lite av det där nu. Absolut. Så kommer det. Det är väldigt bra att ha i kryddorna från början, för då kommer man, är säker på att de blandas ut. Så man inte glömmer dem. Att man, ja, att man inte tar dem på slutet, för då måste man ju börja blanda om. Men nu kan du börja hälla på lite grädde här, tycker jag. Då gör vi så. Ja. Så där. Det räcker väl att börja med. Börja med det här, och då gäller det att arbeta in det här på rätt sätt. Och då får man en fantastiskt fin konsistens. Sen har vi gjort ordning här. Färskt vitt rivebröd, så kallad mie de pain. Just och det. Det ska vi lägga då på den här plåten jag har där. Och så ska vi lägga den här färsen sen i en fin spritspåse. Och får du hälla på mera grädde här, Leif? Det kommer här. Ja. Hur känns det i den gamla kocken? Det känns, ja, det är... Kommer ihåg när man höll på med det här och de kom dit och så sa jag, är det klart nu? Nej, all grädden ska i, sa de och peka. Ja, exakt. Och då fick man stå och röra. Men det här med att man lägger den på is så här, på isbunke, det är ju, det gjorde man alltid på fiskfärs och allting. Ja, förut. Absolut. Som man kan montera, man gör fiskpudding och sånt där. Stod där i terriner och allting. Diskon var fylld med is och absolut. Så fick man stå och röra. Nu höll du på mera grädde. Just det. Ge mig en sked där, ska jag smaka av att jag har tillräckligt med salt, så får vi alltihopa samtidigt här. Känner. Ja. Mera kryddor, Gunnar. Ja. Så. Och mera salt. Och mera salt. Och mera grädde kommer om en stund. Så där. Nu häller jag på lite. Jajamensan. Så, vi ska trycka i all den här grädden. Ja, jag undrar om det. Jo, vi måste i. Absolut. Det, jag vill ha samma. Jag vill ha lika mycket grädde som kallfärs. Det här är, det är viktigt, för då får den så där fluffig och fin. Just det. Och sen ska vi köra den lite grann. Steka den först i pannan i smör som är gyllenbrunt. Och sen så i lite grann i ugnen. Så häver den lite grann, ungefär som dina souffléer. Ja, det ser vad fint. Vad fint den tar. Just för att den är så kall, färsen, så känner man att den håller sin konsistens. Det är ju det här som är tekniken. Och det är det som är så otroligt känsla. Jag gör smakar med andra sidan där. Egentligen ska man äta det som det är, för det är så gott. Man behöver baka det, man behöver steka en gång. Det här är ju en superhöjdare alltså. Ta lite grädde. Så. Det går en del salt åt. Ja, det går åt salt, för grädden är ju inte saltad, så den är ju, behöver ju. Sen ska vi servera hälla på lite ärtor mera grädde till det här. Och med lite hackad lök och lite gott i. Och sen kan man då säga så här, vad ska vi ha till det här då? Jo, pressad potatis, alldeles utmärkt. Lingon naturligtvis, inlagd gurka eller en riktigt god potatispuré. Men det här är så gott egentligen så att... Känner jag att det är talens skvätt till. Så. Ja, allt ska i. Så det, är bara, det är bara att röra på. Jag lovar att det här kommer att bli hur bra som helst. Det är jättefint här. Det är ju så här också att grädde är den billigaste ingrediensen vi har idag. Eller hur? Förr i världen så fick man inte använda grädde. Så, för det var det dyraste som fanns. Tyckte man då på den tiden. Ja, det kostar ungefär lika mycket då som gör idag. Ja. Priset har minsann inte gått upp speciellt mycket. Och då klipper vi det där. Så, nu har vi. Så får det vara. Bra. Har vi kommit en bit på väg. Ja. Och då gör jag de här på ett bläck så här sedan. Vi lägger ut dem. Och det är bara för att då kan jag bara fösa ner dem i pannan. Om ni undrar varför man lägger på baksidan för. Det är så lätt att bara köra ner dem i pannan där. Så, ska du provsmaka nu då? Ja, ska jag. Då får jag ha en ny sked. Ja. Slipper vi klaga med. Så. Den ska vi inte ha idag. Ja, du får smaka själv. Nej, du får smaka där. Jag har... Alltså jag säger så här. Det här är supergott. Ja. Lite grann till. Bra. Underbart. Så ska det vara. Och för att det ska vara lätt för dig att göra de här viffarna, då använder jag oss en spritspåse. Precis. Är det så? Ja. Ja.
Då har vi. Och eftersom jag håller på IFK Göteborg, då tog jag blå. Det är blåvitt här. Jag det var ju roligt. Det går inte så bra för dem. Det går bättre för oss, tror jag. Jag tycker det här känns ju väldigt bra. Jag tycker jag har fått en väldigt fin konsistens. Ja, det är underbart. Den känns fast och fin. Då kör vi. Ja. Detta är Wallenbergar, mina damer och herrar, som det gjordes på Stockholms på den tiden finaste restaurang, Rysch. Som faktiskt är likadan i stort sett ut idag som det gjorde på den tiden. Det räcker så, ta början. Ja. Jag ber på återkomma. Ja, jättebra. Då skär du av den där spetsen här. Ja. Du är lagom, va? Ja, för jag tycker det är så behändigt det här med att man spritsar ut dem så här. Och då formar jag dem direkt så här. Var det inte så här de såg ut på Rysch ungefär? Ja, ungefär. Sen ska vi då platta till dem här lite. Ja. Jag vet, jag hade en kompis en gång på Göteborg. Jag vet inte med oss längre, tyvärr. Fin person. Och sa han till mig, jag så, att han hade varit på Rysch, sa han, i Stockholm. Jaha. Jävlar vilka Wallenberg jag fick. Ja. Titta. Så, blir det vackert. Ja, det är verkligen. Vackert. Så där. Och så kör vi den andra sidan där, det är ändå bättre. Så där. Sen gjorde man så här gången, jag kommer ihåg det. Ja, men det var, just det. Hackad kalvkotlett, gjorde man så här. Just det. Men jag tycker det var ganska trevligt så här. Lite mönster på så här. Då ser man ju annat inte. Absolut. Att det är hemlagat, tror jag. Ja. Så strör vi på lite grann sådana här till. Så här. Sa jag det också när det gäller, vad ska man äta till det här? Jo, alltså sådana inlagd gurka som man bara fixar till. Med 1, 2, 3 lag. Ja. Gott. Ätit. Nu sätter jag på dem här. Så kör du lite franska ärtor, Gunnar. Ja. Nu är det dags. Då kör jag igång. Och steka de här. Smöret. Behöver inte vara för lite smör. Det ska vara brynt smör på det här. Det är supergott. Nu ska vi göra det här. De skojar med mig ibland på kommentarerna. Jag skulle göra en sån här deckarfilm. När smöret tystnar. Just det. Manneskönt. Jag vill ha det här. Att det. Då gör jag så här, så. Jaha. Så det är lätt att få ner. Just det. Eller hur? Ja, perfekt. Det är bättre, va? Jag till och med gör så här, tror jag. Det är perfekt. Ja. Ja, det går bra. Ja, jättebra. Är du imponerad? Absolut, det är perfekt. Då kan du göra två likadana där då. Nu ska det bli så här, i och med att vi har gjort en så fin färs här nu. Då ska ju de här lite soufflera in lite så de blir så saftiga. Nu, Gunnar, nu kommer det stora ögonblicket. När man ska vända på dem. Hur är det vändning på gång? Så ja. Titta. Vi kan vänta dem också. Vad är grejer det? Detta är grejer. Jag hade alltid för lite grann kokt helmuskelskinka i fina strimlor i också. Jaha. Och så sallad. Just det, sallad har jag brukat haft i när det finns. Ja. Efter alla fransäs. Ja. Får jag fråga, även om det är tid för det just nu, skulle han kunna tänka sig lite grann strimlad ramslök? Ja, det skulle vara roligt. Vad roligt. Ja, absolut. Kanske vi ska ta i det då. Det är lite visst. Fint att ha i. Jättekul. Det skulle vara väldigt gott. Ja. Vi börjar med lite finhackad lök. Ja. Och då svettar du den sådär gyllene. Ja, just det. Så det är lagom. Så den finhackar som tusan. Det är elegant. Och så steka Wallenbergen på svag värme. Det är viktigt som tusan, va? Ja. Du tar allihopa där, det är perfekt. Ja. Ja.
Lägga upp det där. Det här blir bra. Ja, vad fina de är. Man kan servera på ris. Ja. I tiden i alla fall. Absolut. Jag vet, jag hade en kompis. Jag berättade kanske den förut. Han kom hem och var till Stockholm. Han bara tjöt av förtjusning. Han hade käkat Wallenberg på ris. Han var hur nöjd. Han var så nöjd. Tyckte det var fantastiskt. Ja. Och det är det ju också, va? Det är en fin rätt. För när den blir riktigt färdig nu och man tar det, så saften bara flyter ur den. När man har gjort det på det här viset. Och det här, vilken bransch vi har. Ja, den här kockyrket har jag jättestolt över att ha haft med mig hela livet. Och jag säger det ibland när man blir tillfrågad om jag fick starta om och börja om från början, så skulle jag välja samma alltid, yrke och alltid, samma alltid. Sak som jag har fått vara med om så mycket. Om man tänker vilka gäster man har haft, fått förmånen att träffa. Ja. Jag menar... Och sen en sak som har kommit automatiskt, det är att man har ju fått stoppa i sig väldigt mycket god mat. Ja, men det är under det, alla år. Ja, men det syns ju både dig och mig. Det är väl bra att man har fått tillfälle. Det är ju ingen som tvivlar på det. Det är väl liksom är verkligen en tillgång. Att, ja, vi är runda och goda. Ja, jag har aldrig slarvat. Det är klart att man inte är någon elitgymnast längre. Det kan man de aldrig ta ifrån en, att man har fått uppleva den här goda maten. Nej, precis. Så Gunnar, då tror jag med min känsla på fekfingret här att de här är färdiga. Ja. Och så är de lite sådär riktigt småsaftigt och goda i mitten. Just det. Och då lägger vi upp de här, Gunnar, på din fantastiska tallrik som du har med dig. Det här är ju tallrik som du hade på Gourmet. På Grappdor. På Grappdor, förlåt. Ja, just det. Ja, vi kan ja, lägga upp det. Och sen så har jag då lite ärtor. Ja. Och då lägger jag på lite ärtor. Kan du lägga lite ärtor på? Ja. Så. Lägger lite ärtor här på sidan. Precis. Så. Ja. Sådär. Sådär. Och där skulle man då ha plats för lingon och lite potatispuré och så vidare. Ja, det har vi inte gjort, det vet ju ni hur man gör. Det är ju inga problem. Alltså rårörda lingon. Lite gurka också här. Det är super. Ja, det... Sen har vi en massa fina grönsaker runt omkring här också. Nej, men det är ärtor ska det vara till. Och ja, någon form av potatis. Är du vänlig att ta två skedar så ska vi smaka av det. Absolut. Det här är alltså så som Wallenbergarna var från början. Ren kallfärs, man rör den så här kyld, så man får in den rätta luften. Smaken är pish-rish, som man smaksätter med. Och serverar bara med brynt smör. I Göteborg serverar man med gräddsås ibland. Det kan vara jättegott det med, men det här är originalet. Absolut. Så här var Wallenbergarna, och det är den här hemligheten. Wallenbergarna måste vara så här. Vi ska smaka sen här, du och jag. Och så brynt smöret så att det, ja, det är som vanligt, det tystnar. Ja. Så häller vi bara lite över så. Och blir det så bra. Roligt att du kunde komma. Ja, det här och vara här. Så trevligt att uppleva. Och det här är det sista rätten vi gör tillsammans nu. Just. Eller ja, för det här tillfället. För det här tillfället. Men vi ska ju tillbaka sen. Vi hittar på nya. Så. Tar vi det här skummet så. Det behöver inte vara för mycket. Nej. Men så ska det vara. Så ska det vara. Och så ska vi sänka gasen. Varsågod Gunnar. Så bra. Ska vi smaka? Smaka. Härligt. Oj vad trevligt. Så, nu säger du att det är gott. Men nu får vi se vad det smakar här. Jag tar en liten bit. Ja. Där. Vad så här? Är det okej? Okay? Så. Ja, precis så här ska det se ut. Så. Mm. Det rör. Oj vilken smak. Jag har verkligen fått det perfekt i balans med salt och kryddor. Det var gott. Det här är helt fantastiskt. Jag fick ju inte provsmaka när jag lagade på ris. Asså, varför du är? Nej, det var inte kockarna förunnat. Du hade inte, den rangen. Det var inte tillräckligt. Just det. Nej, det var fint. Har vi, jag vet en gång, jag stod på Strand Hotel, kockarna hade sammanträde och så stod jag där också. Så var det en ny köksmästare då.
Skånska Nisse kallas han för. Elak jävel, fick vi reda på. Då skulle alla presentera sig och deras position i köket. Ja. Då sa jag Leif Mannerström, och var är du chef någonstans då? Nej, jag är elev. Ut för helvete, ska jag gå. Nej. Men det var ju så på den tiden. Oj. Men en del av de här gubbarna som gapar mest. Ja. De kunde inte så jäkla mycket. Man tänker efter med hur dagen ser ut idag. Nej. Så duktiga kockar var i Sverige. Ja. Så bra. Nåväl, det är om det. Men då har vi alltså gjort här nu. Den här Wallenbergen som sagt var. Så som den ska göras. Enligt vi som har upplevt den när den kom till nästan i stort sett. Lika mycket grädde som kött. Och att köttet är kallt. Grädden är kall. Äggen är, allting är kallt. Den ska röras ihop. Och så gärna med att man rör den på isen där som vi gör. Så får man den här konsistensen. Ja. Tack för idag. Och tack Gunnar. Tack. Och glöm inte att prenumerera. Kära vänner. Så ses vi snart igen. Hej. Det var roligt att laga mat med dig idag. Som alltid. Tack för det. Hej.